Sörenån tar resan över sundet för att starta Orla i V6M avdelning 2. Du fick spår rätt, Sören, är du nöjd med det? Ja, det var faktiskt fint, så det är årsdebut, så han får ett, i hvert fall ett roligt löp på innerbanen. Hur har hästen tränat inför årsdebuten? Jag syns han har tränat riktigt fint, det har jag varit nöjd med honom i hvert fall. Hur tycker man ska sätta in i det här loppet? Det är ju som sagt årsdebut, möter ju svenska hästar. Ja. För 2 år sedan där körde jag ett kvällopp i Aalborg med honom, hvor jag körde 2000 meter med 15,5 den sista kilometer på tunga järnskor. Det var en riktigt fin besked han gav mig den dag, så jag hoppas han är rimligt klar i hvert fall. Vad blir det för balans idag då? Ja, det blir optimal balans. Det blir aluminiumskor runt om. Vad kommer du säga? Någonting till Jan Hansen? Eller känner du han så väl innan så ni vet vart ni har varandra? Nej, det är ett gott spår. Det är en okomplicerad häst, så det ger väl lite sig själv. Det får en god position och så inte kommer till att sidde för långt under tillbaka undervejs. Och måske håper någon av de andra de får kört lite för starkt det första stycket vejs, så plejer han att vara stark till sist i hvert fall. Blir du överraskad om han vinner? Nej, det gör jag inte, men jag tror heller ikke direkte på vinstchans, men jag tror han ska vara bland de tre. Lycka till! Mange tack! Bo Falsig ser ut att kunna få en trevlig kväll på Åbytravet. Han har 3 hästar från egna stallet inom V65 och så kör han Jolly de Brest som skulle till våldsamt här från starten sen. Bästa segerchansen från stallet idag, Bosse? Jag tycker nästan det är Udinese som Henrik kör, för den har ett bra läge. De andra som jag kör, de har ju bakspår. Udinese tände ju till våldsamt och han gick barfota runt om några starter i vintern. Hur är formen nu? Ja, formen är nog bra med det senaste loppet. Han var visserligen bara 5, men jag kört fram till döden så han höll väldigt bra. Så jag tror han har gått fram med det. Nu har han en helt annan läge. Det ser spännande ut. Hur skulle du kört loppet om du var Henrik? Nej, det ska inte jag lägga mig i. Det får han sköta. Blir det skor eller barfota? Något utrustningsändring? Han går med skor som han gjorde senast. Power MM fick segern till Schengs då Trausti gick i passgången med målning senast. Men jag tyckte hästen gjorde ett väldigt bra lopp ändå. Ja, jag tycker det. Han var inte så långt efter Trausti som jag tycker verkar vara en riktigt bra häst. Så att han gjorde ett jättebra lopp. Bakspår är lite så det är. 2-6 är en fördel tror jag. Och bland de tre är inte alls omöjligt. Donna Mirabelle har du viskat som att det ska ändras i huvudlaget på för att få en lite piggare. Ja, hon sprang och sov lite senast. På att ändra huvudlag. Vi får se hur det faller ut, men normalt ska hon ju dyka upp bland tre, det tycker jag. En häst som du har haft lite tankar om innan hon började starta? Ja, det är en fin traver, men hon blev ju skadad och blev väl lite satt efter. Egentligen det enda dåliga lopp hon har gjort, det var väl senast. Så att vi ska väl inte kanske hänga upp oss för mycket på det. Sen är du catch driver bakom Jolly de Brest. Kan du skrälla till där igen? Ja. Det är så alltså? Ja, det är så. Blir det barfota runt om som senast? Ja. Vad är fogen till din optimist? Den var helt överlägsen sist. Och det är en riktigt bra häst i grunden? Jag tycker det är en duglig häst, helt klart. Det låter bra på förhand. Första allfallseger då? Ja, vi får se om vi är lika glada när vi går hem. Lycka till! Tack! Oskar Ruberg kör Lawyer Lore i lärlingsloppet. Hur är magkänslan inför starten, Oskar? Ja, det känns bra. Vad har du fått för rapporten från stallet? Nej, den är snäll att köra. Ja, den gick väldigt bra sist på V75 på Jägersro. En häst som kan öppna rätt bra. Har du tänkt något taktiskt? Ja, vi får väl testa en bit och hoppas vi kommer till ledning och sen får vi se. Vet du hur hästen kommer utrustas? Nej. Tror du på segerchans då? Ja. Pappa Thomas Urberg som du jobbar hos har Ekermans Queen i V65 avdelning 3 spår 8. Hur passar det? Ja, det passar bra. Jag smyger med därifrån. För de som ska spela V65 tycker man ska sträcka på er häst? Ja, det kan man göra om man tar med ett par. Formen är bra i alla fall. Ja då. Lycka till. Tack.